inledde den här dagen med att ställa oss frågan om den 24 februari 2010 skulle bli ett historiskt datum i den svenska skidhistorien. Och det ser basken ut att bli så. Ja, det blir en av de bästa dagarna i mitt liv. Det är fantastiskt, vilken prestation! Sverige har inte vunnit en mästerskapsstafett på 21 år. Sverige har inte vunnit en OS-stafett på 22 år. Det har bara hänt 4 gånger i historien att Sverige har blivit olympiska mästare i stafett. Och nu är det den sista kurvan. Det sista lilla hotet för Marcus Heller. Han är så säker. Han är en bländande tekniker. Och här är kampen om silver och brons. Men guldet, det kommer att gå till Sverige. Därför att de andra är på väg ner för backen in mot kurvan. När Marcus Heller nu kan passa på att njuta av den här stunden. Han åkte rätt där uppe också. Ja, och han passar på att buga för publiken samtidigt som Nordtug vill vara först in i stadion av jägarna. Han, där får han äntligen en svensk flagga. Jag tror han åkte hela kurvan och letar efter någon som har kunnat ge den till honom. Därför att det blir ett olympiskt guld till Sverige. Detta är Norges, Frankrikes och Tjeckiens kamp om silvermedaljen. Men Daniel Rickardsson, Johan Olsson, Anders Södergren och Marcus Hellner är de olympiska guldmedaljörerna den här dagen i detta sagolika svenska OS.